Hej! Dagens film handlar om det här med att träna hunden tillsammans med andra eller att träna själv. Vad gör det med dig och din träning? Jag ser flera fördelar med att träna med andra. Det är ju att du kan få feedback och bra tips. Det blir svårare att avboka passet och vara en latmask. Du får annan vittring på saker som är jättebra i nosework eller om du kör lydnadsklass och behöver få annan vittring på vittringspinnarna eller bara de andra apporterna. Och du får ju träna publik på ett ganska bra sätt. Det finns också nackdelar att träna med andra. En av de farligaste tror jag kan vara att det här att man gärna vill träna för proffsigt när man har andra som tittar på. Man vill träna moment i sin helhet för att visa att man kan. Man vill showa med sin fräsiga nosework-markering och sånt. Det gör att vi kommer till den andra nackdelen, att det blir svårt att träna lätt och träna grunder. Man tänker att det tar jag en annan gång, inte nu när de där tittar på. Och det är viktigt tycker jag att våga träna lätt och träna grunder. En tredje nackdel kan vara om du har lite osmidiga träningskompisar som ska kommentera eller avbryta mitt i ett pass eller mitt i ett noseworksök. Nej, de får vänta på sin tur tills du är klar. Vad finns det för fördel med att träna själv då? Ja, först och främst så kan du träna när och hur du vill, när det passar dig. Det andra är att det är lätt att träna enkelt och grunder, att inte göra det för svårt utan att hålla sig till basövningarna ibland. Och det tredje är att det blir inga störningar, inga hundar som skäller eller människor som kommenterar, utan det är bara du och hunden vilket ger ett bra fokus. Vad finns det då för nackdelar med att träna själv? Ja, för det första är det ju lätt att avboka passet, att bli lite latmask och känna att ja, jag tror jag stannar hemma. En annan grej kan vara att du får lite för dålig utveckling, du utmanas inte, du får inte feedback och tips så att du blir lite kvar på samma nivå. Och det tredje är att du inte vågar träna nytt och göra det svårare utan du fastnar i att göra det lätt och enkelt så att du vet att du lyckas hela tiden. Så nu är det bara för dig att fundera, i vilket fack är du och i vilket fack borde du kanske styra lite mer åt för att få den bästa träningen för dig och din hund?